Här kommer vi till kvällens första superfight. Det är Joakim Engbergs comeback. Joakim kommer från Lupus Shootfighting i Göteborg. Han möter en mycket meriterad herre, Peter Angerer från Kido, Tyskland. Joakim närmast. Mycket tänd inför den här matchen. Han är knappt kontaktbar i ringen. Peter Angerer försöker sig på en armbar, flying armbar där. Som Joakim kommer undan. Joakim etablerar här nu side position. Kommer försöka gå på lås. Det är helt knäpptyst i publiken under den här matchen. Folk har lärt sig uppskatta submission wrestling. Lärt sig de tekniska finesserna under kvällens gång. Jag försöker Joakim Engberg på rakt armlås. Tysken Peter Angerer som ligger underst i den här positionen har tävlat internationellt och är en mycket välmeriterad herre. Just nu ser det väldigt dåligt ut för tysken här som inte har uträttat någonting. Han gjorde ett fantastiskt bra försök på en flying armbar. Men sen efter det så har Joakim dominerat honom i side position här. Tysken var väldigt segervis innan matchen. Han är så pass rutinerad. Han borde inte underskatta motståndaren. Det ser ut som att han ligger och väntar på ett läge för att komma härifrån. Försöka explodera och komma byta position. Där försöker han. Trycker ner Joakims huvud ner mot benen. Som kontrar effektivt. Jag tror Joakim hämtar på 4 minuters spärren för att börja plocka poäng. Och där sätter han knävt mot magen. Inte tillräckligt länge för att få poäng. Nu tror jag att vi får en lite annan matchbild här. När det är poäng. Där hade vi Neon Belly, 2 poäng. Och här kommer Mount. Ytterligare 2 poäng. Han leder med 4 poäng här nu Joakim och ja, det ser riktigt illa ut för Peter Angre här. Joakim har kommit tillbaka efter en knäskada. Och det är hans första match på över ett år. En poäng igen. För att passera ett gard. Ser ut som att han ligger och funderar på vad han ska göra. Alla de som har sparrats med Joakim vet hur tung han är. Killen väger inte mer än 75 kilo men han känns som 100. Det kan jag lova. Neon Stammek igen, inte tillräckligt länge heller. Det verkar så. Då man ger honom 2 poäng för Neon Belly. Han får... Han lyssnar till coachen, vad han har att säga. Ringhörnet har vi Anders Eriksson från samma klubb. Som coachar mycket lugnt
Här vill man inte riskera någonting när man lägger över på poäng. Han måste få ut huvudet där, Joakim. Om tysken får in sina ben under här som han försöker med, så kan det sluta en giljotin och då kan matchen vara slut. Vi såg ju hur brottaren förut fick tag i Christian Sandbergs huvud och det var det enda han gjorde i matchen och det räckte till seger. Joakim måste få ut huvudet här, han ser ändå ganska avslappnad ut där. Så länge han får luft där så är det ingen fara. Innan luften börjar ta slut som det blir lite värre. Då kommer han ut. Tysken för första gången i ett neutralt läge här. Där Joakim inte har tyngden på. Man känner lite grann på varandra, vad ska hända här? Tysken vill få in honom i gard. Joakim passerar. Snurrar direkt på ett armlås. Nu är inte långt kvar av matchen. Han behåller positionen här, behåller trycket på armen. Och det gör det svårt för Peter Angerer att ta sig därifrån. Han behåller trycket på armen här. Eventuellt kommer Peter bli lite trött. Men det lyckas han få ut armen till slut. Där sitter klappen, där sitter låset. Och Joakim Engberg visar en segergest som jag inte sett innan. Peter tycker han är en värdig vinnare, lyfter upp honom. Joakim Engberg vinner vår första superfight för kvällen. Och pokalen ser ni vänster till bild där. Lite duga.